Jag kommer snart ha ett gratis webbinar när jag visar mina 4 konkreta steg till att komma igång och måla en sån här strukturtavla. Innan jag började måla själv så kunde jag scrolla i timmar i sociala medier och beundra allt vackert alla andra skapade. Men själv hade jag inte budget att köpa in så många tavlor som jag önskade. Så jag bestämde mig bara för att börja måla själv. Jag älskar struktur. Och jag älskar abstrakt. Men när jag stod där med min pensel så funderade jag, men hur gör jag då? Fler timmar blev det på YouTube. Men jag tyckte att det var rätt svårt att hitta bra information faktiskt. Den person jag har funnit med konsten är svår att beskriva. Men det är därför jag gör det här. För jag vill få fler att känna den här skaparglädjen. Skulle du vilja veta hur jag gör för att måla vackra strukturer som i den här tavlan kan tolkas som berg och vatten? Jag kommer snart ha ett gratis webbinar när jag visar mina 4 konkreta steg till att komma igång och måla en sån här strukturtavla. Jag ser så fram emot det här så att du snabbare ska kunna komma igång och måla såna här strukturtavlor utan att behöva fundera hur man gör. Så, vill du vara med på mitt gratis webbinar? Klicka på länken nedan för att anmäla dig. Hoppas vi ses!